Da var det rett til ny Nokko-video med Kristoffer. Og hva skal vi teste for Nokko i dag? Nokko Svartvinberg. Cassis, den her. Rekker den. Oi, nå rikker den her. Tjena, gammel. Du får vente litt. Oi. Ja, men da, hva tycker du om burken? Den er snygg. Så att Cassis Svartvinberg. Ja. Ja. Vad är det? Jag kommer snart. Ja. Då är vi tillbaka igen och idag ska vi testa Nokko Cassis. Ja. Och det är ju svartvinbär och du var väl inte största fan av svartvinbär? Nej, jag tycker det finns godare bär men ja. Det funkar. Ja, så. Ska jag... Då kör vi. Ja, öppna den. Ja, och det är min favorit där ju. Är det din favorit? Ja. Får vi se vad jag tycker då. Har vi glaset? Ja. Ja, oh, schysst färg. Ja, det är det. Så. Då kör vi. Väldigt fin färg. Och doften. Mm, den luktar gott. Ja, det gör den. Den är jäkla bra. Den var jättegod. Vet du vad den är? Över förväntan. Du som inte gillar svartvin och så är den förvånansvärt god. Ja. Så det var inte den här beskheten av svarta vinbär. Nej. Men för svarta vinbär kan vara lite bäst. Men man får till den bra tycker jag. Ja, det är faktiskt en av de bästa. Mm. Var den bättre än Juicy Breeze? Du prövade tidigare, var den här bättre? Jag tror den var, ja, den här var något bättre. Något godare. Ja. Men vad får den för betyg från 1-5? Får man ta kommatecken? Ja, det får man göra. 4,7. Det är jag, nästan en femma. Det gick upp på den här gången. Mm. Jag tänkte att det här kommer nog Kristoffer gilla och det gjorde du också. Ja, det var bra. Så det, är det din favorit då, om du har testat Nokko? Ja, den var ju godare än, vad heter den, Juicy Breeze, va? Ja. Yes. Och hög koffeinhalt också, ja. Det gillar vi. Det är koffein och 80 mg sockerfri och kolsyra. Cassis. Yes. Ja. Då tackar vi oss för denna Nokko-video så säger vi gilla. Dela. Och kommentera. Och smash the bell och det. Ja, det är skitbra. Yes. Och kommentera något. Och va? Vilken är er favorit Nokko om ni nu dricker Nokko? Och så ses i nästa video. Tack. Hello. För den här gången. Hej.